Välkommen tillbaks. Idag har jag varit och köpt lite plåtar. Tänkte att vi ska bygga en kåpa för kylaren här. Där vi ska ha 2 stycken sådana här fläktar. Och de här fläktarna är ganska stora. Så att kylaren är mindre än vad fläktarna är. Så att jag kommer behöva bygga ut de här plåtarna lite. Så att ska man förklara att de går förbi kylaren. Och sen ska de gå inåt igen. Så det är där vi ska ge oss på idag. Som ni kanske även ser så har jag testat de bakskärmar som vi kan köra med. Det är glasfiberskärmar med Rocket Bunny style på Overfender. Så att jag tror vi kör och så får vi se vart vi landar.